Vi håller på att förlägga en ny ledning till Frösön. Det är en redundans, det vill säga vi förstärker upp leveransen till Frösön. Även så är det ju tänkt att vi så småningom kommer att ta bort en oljepanna på Frösön som heter Jönneberget. Det finns med planerna för det nya kraftvärmeverket nummer 2 i Lundvik. Det här är ett projekt som Jämtkraft inte gör vardagligen. Just det här att lägga en sjöledning på Storsjöns botten, det har vi aldrig gjort. Den här ledningen ska ju ligga liksom på Storsjöns botten och då krävs det att det finns en ränna han kan ligga i så han inte stör båttrafik och lite sånt. Här nere vid Östersundstrand, där har vi ju förberett en yta där vi har svetsat nya ledningarna på plats. Vi har besiktat, kontrollerat av dem att de är i perfekt skick. Idag där har vi lyft ner dem i Storsjön. Innan vi lyfter ner dem så viktar vi på vikter varje 50 meter ungefär. För att när vi fyller den sen med vatten ska den ju sjunka till botten. Och den här som vi står här nere nu, det är etapp 1 av 2. Det vill säga i år så ska vi ju fram till den här pumpstationen vi har på Frösön som kallas Pyramiden. Nästa år då så är tanken, om allt går i lås, så ska etapp 2 byggas. Den ska byggas från Pyramiden då, ända bort till Jönneberget via Vallaleden då. När man nått fram det, då kan man ju säga att då är Fröseprojektet avklarat. Då kan vi plocka bort Jönneberget och leverera säker miljövänlig energi direkt från Lundvik.